Först väljer man då ett nytt projekt. Och mitt projekt ska heta Matematik 8 och så handlar det om procent. Och språket har jag valt svenska. Och så tänker jag göra en treasure hunt. Sådär. Och nu för att bättre se så brukar jag ta faktiskt satellitbild så ser jag byggnaderna bättre, var jag ska lägga ut dem. Så. Sådär, då är det bara att sätta igång. Skolan är här. Då trycker man på Add Treasure. Och klickar var man vill ha sin skatt. Man kan sätta en där på väg från skolan till gångvägen. Så klickar man därefter på den röda pluppen. Gula pluppen, inte den är ju röd inte. Så, lite långsamt nät här. Det här längst till vänster så bestämmer alltså när, hur långt eleverna måste vara ifrån den för att hitta den. Är det mycket skog, dåligt kanske nätverk så lönar sig att ha 25. Jag brukar välja 15 så att de måste komma tillräckligt nära. Och sen, du kan välja då Treasure Settings. Här kan man om man vill så kan man välja alltså olika filer och sånt, men det kanske inte riktigt hör till grunden. Det kan du själv sen testa olika saker. Men Treasure Settings. Först väljer jag då att hur många poäng ska eleverna få för att de hittar den här treasuren. Den är nära skolan, då behöver jag inte röra sig så långt, så där väljer jag ett poäng. Jag brukar gradera dem ju längre ifrån skolan, så desto högre poäng. Men ett poäng för den närmaste. Och sen kan man lägga till alltså en challenge. Så add challenge. Jag väljer att ha en fråga, men man kan också välja att ha olika spel eller ladda upp en bild som man kan ställa någon fråga till. Och de här Memory Games så finns det olika sorters svårighetsgrader på dem också. Det är minnesspel helt enkelt och olika mycket tid har man på sig att lösa det. Det är därför som det är olika svårighetsgrader. Men jag visar här nu åt dig hur du gör om du sätter dit en fråga. Question. Jag tänker sätta en relativt enkel fråga så den kommer att vara värd 2 poäng om de svarar rätt. Man kan välja någon sorts belöning och då ska man kunna välja att de blir osynliga. Men hela poängen tycker jag med det här spelet är att jag kan följa med var eleverna rör sig. Jag gjorde det misstaget en gång att välja det här och då försvann eleverna från skärmen och då visste jag inte var de var. Så jag skulle inte rekommendera att välja det där. Och så går vi till att laga frågan. Här kommer man till sådana frågor som man har gjort tidigare. Så man kan välja förstås några gamla frågor. Men nu vill jag ju ha frågor som har att göra med procent. Så då skapar jag en ny fråga. Och frågan gör jag på svenska. Och så har jag haft eleverna att göra frågor på förhand. Så jag väljer en sån här fråga. Hur mycket är 10% av 500? Frågetecken. Man kan sätta ledtrådar om man vill. Men det behöver man ju inte. Och så lägger jag då, jag brukar sätta 4 stycken olika svarsalternativ. Det har visat sig att om man har fler än 4, 5 uppåt, så då måste eleverna komma ihåg att scrolla på telefonerna så att de ser alla svarsalternativ. Här har vi alternativet, det är 100. Oops. 100. Kan ha svarsalternativet 55. Som sagt, jag brukar ha 4 stycken, så sätter vi alternativet 50. Och sen tyckte eleven att jag ska också ha alternativet 150. Och så gäller det att kruxa i vilket är det rätta alternativet, alltså 50. Så, då är jag klar. Jag sparar och lägger till. Och tack, den har lagts till. Och sen sparar jag här. Och stänger. Då var det.
den frågan klar. Och så är det att lägga ut nästa. Sen när du har gjort klart din turf hunt så är det dags att publicera den. Och då väljer du här på Publish. Och väljer Publish Game. Så har du att det syns på appen och hur länge du vill ha det öppet och hur många spelare som kan spela samtidigt. Och sen är det bara trycka på Publish. Så, nu är den published för 6 timmar framöver. Efter det så kan du starta ett spel. Gå till Locatify, den här första sidan. Och så kan du härifrån. Nå, komma neråt på sidan. Kan du välja här de spel som är öppna så kan du välja Create Game Invitation, trycka på den. Och så kan du välja ett namn för den, till exempel testspel. Trycka på Create. Då har jag testspel här. Och härifrån kan man sedan välja att starta. Och vill du följa med ett spel så väljer du på Game Tools och väljer Game Observer. Och sätter in invitation code här så kan du följa med eleverna. Nu ska jag nu ta och visa åt dig hur du gör om du vill starta det via en telefon. Det vill säga om inte du själv som har skapat spelet så måste du göra det via en telefon. Och också hur det ser ut när du följer med eleverna. Om du vill starta ett spel från telefonen så börjar du alltså trycka på det spel som du har aktiverat. Och så väljer du Install Game. Och sen efter det trycker du på Join Game. Och startar ett nytt spel om man har spelat det tidigare. Så jag brukar be eleverna att sätta dit sina riktiga namn så att man också kan följa med dem sen att var de befinner sig. Och nu har jag fått en kod och den här koden ska du sen ge åt eleverna. Här kommer du att se sen alla elever som kommer med i ditt lag syns där. Går jag bakåt så ser det ut att när eleverna kommer hit efter att du har startat spelet så ska de trycka på Redeem Invitation och sätta dem där den kod som du just fick när du startade spelet. Och efter det trycker de på Redeem där nere. Och sen behöver de också installera och gå med och välja sina egna där. Då kan ni alla hela tiden se hur man klarar sig i spelet. Så alla kan följa med varandra från telefonen och också se hur varje elev, hur många poäng man har genom att trycka på poängerna som finns nere till höger sen. Och där kan man välja sig själv eller All Teams. De valen kommer att komma där uppe på sidan. Lycka till med turfhunten!